eftersom eftersom Bordhund ändå är i Malmö så kan vi lika bra ta och spela en låt, eller hur? Då gör vi det. We'll be right back.
Tack så mycket. Ja, tack. Jag är inte beredda. Ja, nu ska vi spela en melodi som heter Tralala lilla måltus. Ska vi få en puss?
upp lite kläder på sistone på scenen. Jag tycker mycket intressant. Just för tjejer som var det som kastade upp en grillvante. Så har vi en lammelströja, ett par långkalsonger och en grillvante. I'm sorry.
riktigt snälla längst fram rinner en mugg med vatten. Ja, nästa melodi som Borghund ska spela, den heter En pratstund. Den är tillgänglig alla som söker lösa problem genom att snacka och kramas och pussas istället för att slå varandra på näsan. Så! Skåne eller ett band från Stockholm? Ja, det låter som ljud musik i öronen och hetsar mina medlemmar och sådär hårdare och ondare och snabbare. Men om jag känner Mats rätt så blir han inte arg.
rekord. När jag var i Lund, det är bara 3 pussar. Malmö har fått 4 pussar hittills. Ja, nästa låt har skrev Lou Reed till Carl Pedal, det vet vi alla om. Jag tror jag är kär, det är bara vi som kan spela den jävla låten. Nej! Yeah.
stängsel strax därpå. Thank you.
visa vilken dans stil jag har. Säg suddigt eller jag tycker bara ni ser lite trötta ut nu. Ja, jag som bara blev suddigt. Det var suddigt för mig. Ni verkar som ni är dubbelt så många som ni var här innan. Det är så hyggligt varmt på scenen så jag måste ta på mig min trämössa. Det är alltid smartaste killen i klassen att få en trämössa av fröken när skolan är slut. Det är coolt.
på Möllevången och börja köpa korv. Konserten är slut. Ut med er nu! Ut! Ja, som jag säger, jag är rockmusiker och jag har hört att fansen brukar göra som de säger. Nu säger jag till alla att gå ut. Ja, så ni revolterar, era förbannade fiskätare! Ja, då spelar vi väl en låt till då. Det är bra, man ska säga emot, man ska inte hålla på och lalla med varenda jävel som har mikrofon så här. Vi ska spela med en liv som heter Hörlur och den börjar mycket snart. Kanske redan nu! Yeah.
nästa låt inlösa av den oförglömliga Jonesing! Thank you.
Vilse, var är jag någonstans? Va? Jag hör inte vad du säger. Jag vet inte, jag hänger inte riktigt med. Konserten började i Malmö, men var det slutar det vet man aldrig. Kanske i Köpenhamn. Fånga. Så, Superfick kom in! Förut, men om ni visar samma envishet i lokalvalet så skulle ni få en ordning på den här förbannade kommunen och det här förbannade landet. Ja. Glöm inte det till nästa gång. Ja, jag har sagt det. Ja, med anledning av lite sån allmän överhetsförakt så ska vi spela en melodi som introduceras med utropet: Här ska skåpet stå, gubbjävel!
stycken. Ja, det är konstigt hur mycket slag man än bär så blir han alltid för kort. Jag tycker det verkar som musikfirmar vet för lite om hopprep nu i tiden. Det brukar heta det att man står mimar med hopprepet när man är lite. Jag tycker det verkar inte stämma. Ja, vi spelar den sista melodi här som heter tillbaks på ruta 1. Thank you.
Ja, vi ska spela en låt som heter Det skulle vara lätt för mig att säga att jag inte hittar hem. Men jag gör på dem. Trots att vissa inte vill. Ja, den börjar med en av de två mässingsinstrumenten i själva trumsetet. Det är hi-hatten. En applåd för uppfinnaren av hi-hatten. Mm-hmm.